Jo bro, vad händer jag pissbrä? Nej men seriöst. Ja, jag har ingenting att säga. Vi sitter i mitt rum och gör en massa blogginlägg. Jag kommer gissa. Nej. Ja, i alla fall. Vi ville se på en film. Vad kollar vi där på? Ja, i alla fall. Gör det igen. Ska jag det? Jag har zoomat in. Ja, i alla fall. Men. Man kan göra så här, man ska göra med störst. Nej, jag tänker inte göra det. Ja, men. Vi ska sitta och titta på videos här. Och kanske någon musik kanske kommer in. Och sen så tar vi en liten paus. Och sen så... Okej. The bitch. We're going to be a bitch. Ja, i alla fall. Vi ska äta någonting. Och sen ska vi lyssna på musik. Och så blir det tajta. Yeah. Ja, men skit i det.